Her vil mange nordmenn føle seg på hjemmebane. Til tross for at vi befinner oss I den ekspanderende monarkiet Sverige, så jeg nå I ølrepublikken. I dagens läge finns ju öl är ju mycket större och då ville vi bygga en republik I Sverige för folk kunde komma och dricka öl. Vi som grundade detta tycker om öl. Och då vill vi exponera öl ännu mer än bara en vanlig stor stark. Vem som helst ska komma hit och dricka I stort sett vad de vill ha. Som dagens läge har vi 33 fatöl, allt från lager till Imperial Stout. Allt som allt så har vi mellan 250 och 350 flaskor I en kyl som står bakom mig här som är ungefär 15 kvadratmeter stor. Ska det vara skum eller ska det inte vara skum? Jag tycker det ska alltid vara lite skum, men det är vad jag tycker. Den amerikanska antropologen Solomon Katz hävdar att det var ölet som var skyld I den västliga civilisation. Vi måste bli boende för att kunna dyrka. Och tack vare civilisationen så fick vi parkometervakter, vi fick skatt och krävare, vi fick ligningsfunktionärer. Och man kan spöra, var det värt det? Ja.